Sist och minst. Nej, inte sist, inte minst. Yngst. Nej. Inte yngst heller. Nej, sorry. Claes Lindberg. Läsebordet. Du, ja. Har du koll på alla dina prylar? Det heter Gastronomiska akademins merimedalj. Är detta smör då? Ja. Du är känd för att överdriva, Claes, så att jag förstår ju att du har lagt i 4 kilo smör i pannan. Yep. Vad ska det bli av det då? Jag gör lite olika saker där. Dels till varmrätten, den här intränade, så kommer jag göra ett rökt märgsmör. Så jag kommer tillsätta märg och den här goda kappan på biffen och steka det så det blir så här riktigt mustigt och frasigt nästan. Och sen kommer jag röka smöret efteråt. Och sen delvis kommer jag göra såsen till den här nya rätten med hummer. Så då blir det en råstekt hummerskärt som jag kommer pensla med ingefär. Servera med rostad blomkålspuré. Och sen vid sidan om serverar jag en sån varm smörvinägrett med soja och rostade hasselnötter som jag slår på hummerskärten. Det låter väldigt trevligt. Det blir mycket intressant att se.